Ja, välkomna ska ni vara till Falu VMs, eller Falun 2015s midsommarmagasin. Och ni ser, vi har lite midsommarprylar här. En liten midsommarstång. Lite jordgubbar. Det är kvar också. Och vid min sida har jag Lukas. Vem är du, Lukas? Jag är din bror, Adam. Du är min bror och du är också en ganska duktig skidåkare. Ja, någorlunda i alla fall. Någorlunda bra. Och 2015, då är det alltså dags igen. 1954 var det skid-VM i Falun. 1974 var det VM i Falun. Och 1993 var det VM i Falun. När är du född, Lukas? Jag är född 1995, så det var 2 år innan det var VM i Falun. Precis, ja. Och 2015 är alltså dags för VM i Falun igen. Och då är det alltså både skidåkning, längdskidåkning alltså, det är backhoppning och nordisk kombination. Vad är nordisk kombination, Lukas? Ja, hur var det med nordisk kombination egentligen? Ja, vi kollar på ett... Du hade med ett klipp som du var nordisk kombination här för någonting. Ja, men just det har jag. Ja, det. Nu minns jag. Tjena. Men då kollar vi på ett klipp nu alltså om nordisk kombination. Ja, alltså då har vi sett klippet som Lukas hade med sig och det var väl inte en nordisk kombination? Men det var ju en svensk som gav en norsk, en dansk skalle i en finsk bastu. Det måste ju vara en nordisk kombination. Ja, men det har du ju rätt i ändå. Men alltså den nordisk kombinationen jag tänker på, då är det ju man... Vi visar ett klipp helt enkelt vad nordisk kombination är för någonting. På riktigt, inte det du har med dig. Det tar vi nu. Ja, du har alltså sett ett riktigt klipp på vad nordisk kombination är. Och Lukas här bredvid, han hade ju helt fel. Ja, Lukas, utifrån vad vi sett, vad är nordisk kombination för någonting? Ja, det hade ju ingenting med det jag trodde att det hade med att göra. Det var ju längdskidor och backhoppning man sysslade med. Precis, nordisk kombination är alltså en del av VM i Falun 2015. Och det innebär att man hoppar backhoppning först och sen åker man också skidor efter det. Utifrån hur långt man har hoppat i backhoppningen då. Så att man, du hade helt fel. Men ja, vi tar nya tag till nästa gång. Så att nu har du nya kunskaper och vi kör på. Och det är alltså midsommar nu i Dalarna och vi vill hälsa alla en riktigt glad midsommar. Det kanske är midsommar i resten av Sverige, vad vet jag. Ja, det är midsommar i resten av Sverige också. Men man ska ju fira midsommar i Dalarna tycker vi i alla fall. Eller? Ja. Ja, det tycker vi. Vi tar en jordgubbe. Det gör vi. Kanske var vi klara med då.